damer och herrar, välkomna till Molde. Ni sitter nu fastspända och håll mittgången fri från allt handbagage tills flyget har markerat och skiten med säkerhetsbältet har stängt. Var försiktig när du öppnar bagagehyllan så att ingenting faller ut och se till att du får med dig alla dina personliga ägodelar. Vi påminner om röntgenförbudet här på lufthamnen. Då så får du bara tacka för denna gång och en fin tur tillsammans med oss. Vi önskar på snarare en sin och fortsätta på kväll. Ladies and gentlemen, welcome to Molde. Please remain seated, keep your seatbelt fastened, and the eyes free of all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop. The fastened cable line has been switched off. Be careful when opening door with lockers as items may have shifted during the flight, and please remember when setting up a lobby. And a reminder that smoking is not allowed. We thank you for flying Norwegian this evening and looking forward to seeing you aboard again soon.